det här är ett hundspann. Nu ska jag ska ta titta lite närmare på hur det ser ut. Den kan gå här nere. Jag ska också titta någonstans. Det är småhundarna som får med och dra och hjälpa till så att det ska bli riktigt snabbt. Det ska bli en jättesled. Så duktig.